Just det ska vi prata om nu. Och här finns Ivar Arpi som är oberoende skribent på publikationen Rak Höger. Dessutom Anders Lindberg, politisk chefredaktör, Aftonbladet. Välkomna. Tackar. Anders Lindberg, du tycker inte att polisen ska ge Paludan och hans parti tillstånd nästa vecka. Varför inte det? Jag tycker vi har provat nu. Vi ser resultatet här bakom. Om det har varit allvarliga ordningsstörningar tidigare så är det inte rimligt att man igen provar samma sak. Och om vi tar det här exemplet som justitierådet tog här, att feminister skulle då skrämmas bort av nazister. Polisen har gett tillstånd tidigare i Almedalen till nazister att ställa sig på samma plats som RFSL var, som slutade med att RFSL lämnade Almedalen. Polisen gav tillstånd i Göteborg för nazister att demonstrera utanför synagogan i Göteborg på Jom Kippur, judarnas heligaste dag. Och nu ger polisen tillstånd för ett danskt extremistparti att så att säga, verkar det ju som då avsiktligt provocera fram upplopp här i ett antal svenska städer i någon slags turné, någon slags valturné man har för att man ska redovisa att man då ska ställa upp i riksdagsvalet. Så att jag tycker polisens tolkning av den här lagstiftningen, den öppnar liksom för en massa saker som jag inte tror att lagstiftaren egentligen åsyftade. Men huvudregeln är ju ja. Huvudregeln är ju ja, men om det är så att de rättigheter man har, att demonstrationsfriheten har, att det inskränker andras frihet, då måste de rättigheterna också vara begränsade. Till exempel ordning, som det gäller i det här fallet, när man då gång efter gång efter gång provocerar fram kravaller avsiktligen. Och vi ser den här situationen vi har sett. Nu har vi sett det förra helgen. Om han söker nästa helg, ska vi då återupprepa det här? Ska hela valrörelsen bli det här partiet? För de tänker ju kandidera i Sverige. Ska vi hela valrörelsen vara det här partiet som provocerar fram kravaller? Ivar Arpi, du tycker att polisen ska ge ett tillstånd. Hur resonerar du? Det vi har nu är gatans parlament som sätter gränserna för demokratin. Här har vi våldsmotiverade kriminella med kopplingar till organiserad kriminalitet. Vi har människor som befinner sig, som har väldigt starka åsikter om vad som får sägas och inte får sägas. Det här. Och när då en person som Rasmus Paludan säger att han ska göra någonting som de tycker är kränkande, så med så massivt våld så lyckas de hindra honom från att göra det. Han dök inte upp ens på flera av de här ställena. Och på Sveaparken i Örebro, där så är det inte ett utsatt område. Så att det här är väldigt, väldigt problematiskt om vi då, nu då när vi ser att han inte kan genomföra de här demonstrationerna, då ska han inte kunna få göra det. För att då säger vi egentligen att staten har inte längre makt att tillgodose de demokratiska fri- och rättigheter som vi har som individer. Men om människor riskerar att skadas, säkerheten? När man gör såna här, när man utför såna här tillstånd, då är det som sagt, till exempel om det är nazister som ska få ett demonstrationstillstånd, då kan man tänka sig att de kommer att begå våldsbrott. Här finns inte en sån risk. Om människor reagerar med våld, ja, då ska den svenska staten ha förmågan att tillgodose de demokratiska fri- och rättigheterna man har. Till exempel om det är feminister, hbtq-personer eller någon som vill bränna en koran. Vi har inte hädelsebrott. Eller så har vi hädelsebrott fast informellt. Det vill säga, om du ska kränka islam så får du inte göra det. Men vi har inte inskrivet i lagen, det är bara det att polisen utfärdar inte tillstånd i så fall. Och det är där vi är nu, det är där Anders Lindberg är lite att tangera på. Nej, det är inte det Anders Lindberg tangerar, utan jag säger... Nej, du säger det rakt ut. Nej, men jag konstaterar att om det är så att man som har som politisk idé att driva fram kravaller, då är inte det syftet med demonstrationsfriheten att skydda det. Utan då är faktiskt, då måste man se på de ordningsstörningar som blir. Och det vi ser bakom oss på de här bilderna, det är fruktansvärda ordningsstörningar. Det är polischefer som ger tillstånd och sen skickar ut poliser i den här miljön. Där utrustningen har inte stämt, där materialen inte har stämt, där de är för få. Så vem är det som bestämmer? Är det svenska staten och polisen? Det är svenska staten som bestämmer. Kommer och kastar sten? Vem är det som bestämmer? Det är svenska staten som bestämmer. Och då tycker jag inte man ska ge tillstånd när man har som en politisk affärsidé då som Paludan har. Då skickar vi budskapet att om man är tillräckligt många och tillräckligt våldsamma, nej, så kan man diktera för svenska staten vem som får rätt att demonstrera. Nej, det är exakt det man Anders Lindberg, är det inte det som blir följden att om man protesterar våldsamt och hotar människor, ja, då blir inte de ursprungliga protesterna av? Det kan bli följden.
Men i det här fallet, när man bestämmer saker till fall, då har vi provat att ge det här danska extremistpartiet tillstånd. Det danska extremistpartiet provocerade exakt fram det som var syftet, och resultatet ser vi bakom oss. Och då måste man se på omständigheterna. Nu får du inte avbryta en gång till. Det är en person. Men vänta, nu får du faktiskt kör inte det. Vi Anders då, får, då måste man faktiskt se till omständigheterna i det enskilda fallet. Och det enskilda fallet är här att vi har sett massiva ordningsstörningar som en konsekvens av detta förra gången. Och precis som polisen då har sagt, polisen i Malmö har anmält det här till förhets mot folkgrupp. Nu säger polisen att de kommer att vara tveksamma och ge tillstånd igen. Det beror ju på hur det blev förra gången. Det gör inte att man generellt kan säga att ingen ska få demonstrationstillstånd. Det kanske är så att han ska få demonstrationstillstånd. Jag kan tänka mig massa platser. Han kan få demonstrationstillstånd som inte är kanske just de här platserna. Han kanske ska bränna sin koran på andra ställen. Varför? Därför att det blir massiva ordningsstörningar. Varför är det så att om det finns många muslimer, för det är det vi pratar om här, låt oss vara tydliga, många muslimer i de här utsatta områdena, så kan du inte göra de här. Då har vi instiftat ett hädelsebrott informellt i områden där det finns många muslimer. Nej. Om vi då tar ett område som Danderyd till exempel, som många har pratat om. Där vill vi väl att det ska vara integrerat, eller hur? Om det är då många muslimer som flyttar dit, ska man inte kunna häda där då heller? Så här. Var går gränsen, Anders? Jag har ett förslag, Ivar. Vi testar och säger vad högern tycker. Är det en ordningsfråga eller en yttrandefrihetsfråga? Vi låter Paludan bränna sin koran i Danderyd, i Lidingö, i Täby, i Vellinge. Han kan få göra det där. Och så kan vi ju se om högern tycker att det är en fråga om ordning och säkerhet, eller om högern tycker det är en fråga om yttrandefrihet. Men får jag bara säga en sak? Det är nämligen så här att i grund och botten är det här fråga om gränser. Var går gränsen? Redan idag så kan ju polisen stoppa i vissa fall tillstånd. Vad säger du? Tycker du att det skulle vara okej med tillstånd för att bränna davidsstjärnor i närheten av synagogan till exempel? Vad går gränsen för dig? I grund och botten tycker jag att det mesta är okej, så länge du inte uppviglar till att ha ihjäl människor eller en folkgrupp. Där finns det en skarp gräns när du uppviglar till att begå våldshandlingar. Att bränna symboler, att bränna flaggor, bränna heliga böcker. Även om man avskyr det, så ska man ha rätt att göra det. Och med de flesta, om du bränner en bibel, folk gillar inte det. Folk gillar inte, kristna gillar inte Life of Brian, men folk blir inte ihjälslagna. Det är en annan sak när det gäller islam. Mm. Vad går då din gräns? Om vi tar det här exemplet ur inslaget. Feminister protesterar, nazister, ja, är emot dem. Min gräns går ju... Min gräns går ju till exempel, som du säger nu, att man ska få bränna Davids stjärnor till exempel. Som nazister, polisen gav nazisterna tillstånd att demonstrera framför synagogan, där förintelseförnekare och så fanns. Då stoppades det i förvaltningsrätten sen, det tillståndet. Där går också min gräns, där förvaltningsrätten drog den gränsen. Och jag tycker att man måste kunna se till det enskilda fallet. I det här fallet så provade vi förra helgen att ge det här danska extremistpartiet det här tillståndet. Det här är resultatet. Och jag tycker att man måste från polisen kunna se hur så här, någons frihet begränsar andras frihet. Därför att friheten att demonstrera är inte absolut. Den har gränser. Och när den krockar med andras frihet, ja, men då måste man dra den gränsen. Jag hoppas polisen gör det nästa gång. Och att vi slipper se samma sak vi såg förra helgen. Och som vi hörde, nästa vecka så kommer det besked från polisen. Tack båda två.